Ja, här är uppror i mjölkbaren. Jag vet inte vem det är. Det är nog blås. Man stage-divar sig in här. Orange försöker gå in bakvägen här. Han tror att han har en egen ingång där. Turkos springer förbi. Orange hittar inte dörren. Här är det någon som kör in här. Mellan frambenen. Här, midnattsblå, alltså herrgud. Ja, han kör lite grann på sniskan. Och där, här går det vilt till, vill jag mena. Om man puttar ifrån med bakbenen så kanske man kommer längre in. Turkos har inte gett upp. Det är det här upploppet här. Där, röd. Ta nytt tag. Oj, oj, oj. Ja, midnattsblå är ju verkligen en akrobat. Ja, titta där, tappar balansen lite grann. Och mamma pussar. Och så gulligt. Och så gulligt.